Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara till inte agar.io, inte slither.io, inte wilds.io, utan idag ska vi spela dlp.io. Det här spelet är som andra EO-spel, man ska hamna högst upp på listan och det man kör med musen och saker, men det här är lite annorlunda. Det är faktiskt inte alls som andra EO-spel, så jag säger lite emot det som jag faktiskt sa. This is the tale of Martin Bab. Okej, okay, så här är vi. Jag är redan skadad. Vad i helvete? Det var någon som sköt mig direkt. Oj, nu tar jag 2 på health regen eftersom att jag var skadad. Och sen nu kan vi se body max health. Okej, okay, jag har inte hunnit läsa. You will spawn at level 2. Okej, okay, så att jag kommer spåna igen här som level 2. Jag förlorar inte all min progress. Jag är level 3 nu, okej. Okay. Som ni inte har förstått det än så är man alltså typ som en tank. Alltså en pansarvagn, tror jag. Och ska skjuta sönder saker. Och sen så finns det de som är jävligt bra som kan skjuta hur mycket som helst och träffa mig så att jag dör. Och där, och där, och där, och där. Han tror han är något. Han är ute på halt. Han är ute utanför nu. Där får du inte vara. Du kommer dö där ute, vet du. Dö nu, let's play. Let's die, let's die. Det här kommer gå till historien. Det här kommer gå till historien där Martin Bab dödar hela Let's Play-franchisen. Oh, ingen kommer någonsin kunna göra en Let's Play på YouTubes längre. Vi måste ha mer movement speed. Åh, jävla lag. Wacky quack. Jävla vacky lagel. Där är Let's Play. Där är Let's Play. Där är Let's Play. Åh, vad det laggar. Vilket lag. Vilket lag. Vilket lag. Vi måste ha mer bullet speed. Den ska bara... Kolla där. Jävla snabbt de går nu. Okej, jag har lite i liv. Hur får man upp liv? Kan man få upp liv mer än att bara regenna eller... Nej! Okej, vi ska satsa på att försöka döda lite såna här saker nu. Vi ska grinda, som det heter. Grinda upp oss i level. Och sen ska vi ta oss upp på scoreboarden. Vi behöver bara få väldigt mycket mer score. Let's play! Du trodde du kunde komma undan Let's Play. Men du har inte en chans mot Martin Bab. Ha! Han skjuter stora kulor. Han skjuter stora kulor. Aje! Jävlar vad du skjuter bra nu! Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Det här är en polygon. Vi ska döda alla polygoner. Ah! Polygoner. Aha! Vi måste ha bullet speed. Lägg av. Jag är så nära på det. Okej, jag måste levela upp lite. Jag måste få health regen. Health regen. Upp med mitt liv. Alltså, den andra var ju en stor kanon. Hur jag blir en stor kanon jag inte vet. Bra svenska. Jag har bra språk. Svenska, matematik. Och så... Twing, twang, walla walla bing bang. Let's play! Min mortal enemy. Kom hit. Jag skjuter mina små kulor på... men... Där ja. Så ja. Ta den här. Okej, vi kan inte döda Let's Play. Han är för bra. Nu är det mycket kulor. De här är bra. Om man dödar alla de här är bra, för att om man dödar dem då får man mycket poäng att göra av med. Har jag förstått det som. Okej, vi behöver mer bullet damage. Mer bullet damage. Behöver också mer health regen. Kolla nu mina bullets, de gör så jävla skada. De gör så jävla mycket skada. Kolla vad skada de gör. Nej. Ja, men det är så jävla många. Var fan kommer alla kulor ifrån? Jag behöver mer health regen. Health regen. Wow. Och det är han har 3 bomb. What the fuck? Han har tre kanoner. Och han har dubbel på båda. Hur fan får man det? Jag vill ha. Okej, de gula sakerna kan jag ta sönder på 1 skott nu. Och de röda kan jag ta sönder på 2 skott. Jag får välja. Och vad vill jag bli? Sniper, machine gun. Jag valde machine gun. Jag vet inte vilket som är bäst. Jag har ingen aning om vad som är bäst. Kolla. Nu börjar det hända något här. Jag dödade någon. Min första kill. Nice. Okej, ta den röda.
jag missar. Hur kan jag missa med allt jag har? En polygon, en polygon. Heter det polygon? Jag vet inte ens. Det heter inte polygon. Det heter, vad fan heter det? Pentagon heter det. Pentagon. Det heter kvadrat, triangel och pentagon. Ah! Det bara skjuter. Oj, vad händer här? Fire, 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 fire. Ah! Skjut inte på mig, skjut inte på mig, skjut inte på mig. Jag skjuter på dig. Håll er borta från mig, håll er borta från mig. Det här är mitt, det här är mitt. Den är min, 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 den är min. Okej, snart kommer vi gå upp i level igen. Vi är level 23, vi har 3000. 3000, vi måste komma upp i 9000 för att komma upp på topplistan. Så här gör man för att... Vi är level 25. Level 25 och vi har nästan 4000. Och den som är 10:e plats är uppe i 14000. Okej. Nu tar vi mer reload. Och här, nu har vi fullt reload. Nu kan vi skjuta jätte... Vad är det här? Värsta Pentagon Heaven för fan. Här ska jag vara. Här ska jag vara och grinda. Ge mig det här, ge mig det här, Pentagon. Ah, okej, okay, okej, okay, det är något läsk. Ah, det är, ah, trianglar. Ah, ah! Måste ta oss härifrån, vi måste ta oss härifrån nu. Här måste, här kan vi inte vara. Ah, ta you, yes. Yes. Dab, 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 dab. Nu skjuter vi många små bollar här. Mattin Bab, vi ska upp till topplistan här nu. Det spelar ingen roll hur lång tid det tar och hur många gånger vi dör. Okej, om jag dör nu då kommer jag fan och rage quitta. Men det spelar ingen roll hur lång tid det tar. Vi ska nå upp till... vad fan är det där? Han har fan kanoner på varenda kant och hörn. Okej, han är en cirkel så han har ju inga kant och inga hörn. Jumbo, jumbo, jumbo. Okej, nu är det för mycket bollar i luften. Men lägg av med alla trianglar. Var kommer ni ifrån? Lägg av med er skit. Aj, nu är vi uppe i 7000. Let's play upp i 9000, min ärkefiende. Skämtar du med mig? Jag har suttit och klickat hela tiden och så kan man sitta och hålla inne. Jag har suttit här och klickat i gud vet hur länge. Och så visade det sig att man kan hålla inne. Det är så här typisk ja-sak. Jag vill ha bättre bullet speed. Kolla nu, bara... Då är Tore Wolf. Yeah, you've killed Tore Wolf like a boss. Och jag är jättenära på att komma upp på topplistan nu. Här står jag, där står du. Hoppas du kan dö. Far kvar, 76, far kvar, 76, far kvar, 76. Okej, vi skiter i honom, vi tar pentagonen. Jag har inte fått uppgradera på jättelänge nu. Jag får aldrig uppgradera någonting. Jävla skit alltså, jävla skitspel. Martin Bubba uppe i level 9. Ord, svenska, språk, matte. Vi är på plats 9. Nu ska vi bara ta oss upp till plats 1 och som är uppe i 300 000. Och vi är på 11 000. Och tagit så här lång tid. Aj. Åh nej, vi är nära på att dö nu. Vi är väldigt, väldigt nära på att dö just nu. Okej, okay, ta det lugnt. Fan. Jävla Kia. Vi ska köra sniper den här gången. Bullet damage ska vi ha på högsta. Movement speed måste vi ha på högsta. Och bullet speed. Nu jävlar. Den där ska vi ha dött på. Oj, oj, oj. Jävla lag. Wow. Wow, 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 wow. What? Nu. Yeah. Wow, wow, wow. Wow. What? Okej. Kan vi kalla det där för megalagg eller? Ja. Kolla vad högt upp jag är. Jag är 1, 2, 3, 4. Fjärde plats är jag på nu. Oh my fucking god. Nu ser vi ännu längre. Ptung, ptung. Hallå, går man inte upp i mer level eller? Jag är ju level 45 och det är fullt där. Kan inte få mer. Är det här max nu? Är jag maxad? Jag måste hitta Öjun Kösi. Det måste ju... Där är Öjan Kösi. Öjan Kösi. Gone down bitch, gone down bitch. Go. Och du hade väldigt mycket kulor. Nej! Okej. Vi kommer i alla fall upp till plats 3 eller 4 eller vad det var.
Det här spelet var nog det roligaste IO-spelet som jag har spelat i alla fall. Men där var det i alla fall slut på den här videon. Om du gillade videon och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Amen. Jag hinner inte ens spåma.